Taif TV presenteras av Optimera bygghandel för proffs. Lövgrens el, allt inom el. Nisses hemservice, nästan ingenting inom hushållsnära tjänster är omöjligt. Falla zonen för Tranås. Böcke då. Claesson har med sig Forsmark. Emil Gilskog. Tosson. Vidare till Erik Gustafsson. Tillbaka till Ottosson som skjuter bra skott. Det är tur från Robin Andersson. Vilken plockning han gör! Skog. Erik Gustafsson över till Johan Eriksson. Den varianten har vi sett flera gånger. Robin Johansson som är först. Och kan få ut pucken. Kontrollen ska komma till spelvändning kanske. Erdogan har mest skog. Joakim Erdogan och Anders Skog. Och i mål! Jajamensan! Där gick man bort sig i Skövdelaget. Och det utnyttjade man i en spelvändning i Tranåslaget. Erdogan, bra fart på Erdogan. Erdogan kommer till ett läge till och med, ja, till Skog igen då. Faktiskt mål senast också mot Skövde borta där. Verkar trivas. Och så är det styrning som Emil Gilskog var med på. Vi är med oss Joakim Erdogan. Ja, vi börjar väl med hur känns det att spela i det här blåa tröjorna idag? Nej, häftiga är de. Det är kul faktiskt, det är kul. Visst är de snygga? Ja, jättesnygga. Och du fick ju lite känga där från nummer 11 Erik Gustafsson i tidningen, ja. Men vi ser ju, du har ju faktiskt, eller hur, va? Det var kikar. Ja, precis. Bilderna, ja, talar för sig själva. Ja, exakt. Ja, vi går över till matchen då, vad säger du om den här första perioden? Alltså jag tycker vi dominerade så kraftigt ändå. Vi spelar bra och tajt. I början har vi kommit med jävla fart, tycker jag. Och ja, de har inte pucken alls, men bara köra på. Och målet, det var en kylig passning från dig till Anders Skog när du höll inne i skottet och passade istället. Ja, jag har sagt till mig själv att jag aldrig ska lägga över på backen när kommer två med mig, men det blev så ändå. Så, men det gick ju vägen, så jag har tur där. Vad kan ni göra bättre då i period två? Alltså det är ju bara att pumpa på, vårda pucken lite bättre, bättre passningar. Kanske lite längre anfall och få mer folk på mål. Men annars tycker vi spelar hyfsat bra och bra fart, så... Det är bara att spinna på det och göra allting bättre. Tack så mycket och kör hårt i andra perioden då. Hej. Kommer Järkjärts, blir det tur från Emil Gilskog. Anders Skog, och så ramlar Pimmi Blomqvist. Anders Skog kommer friska nu sitt andra mål. Anders Skog gör mål! Ja, det är frågan. Han har eller inte, gör han mål? Han har inte dömt mål. Han har inte dömt mål. Anders Skog, Johan Eriksson finns med där. Jag lite för brant passning, men han lyckas komma in på målen då. Johan Eriksson, och så har vi en till utvisning. På backen till Robin Johansson som har ett bra skott. Där laddar han bussan vid retur från Robin Andersson. Kan man trycka i pucken? Ja, det gör man! Och är det Joakim Erdogan som ger mål, och så blir det lite gurgel efter målet. Erdogan som är irriterad över något. Ja, antingen får han en smäll eller så är det munnen som går där. Men domaren har visat ut bägge två här. Vi kommer från dom. Adam Johansson. Skicka in mot mål, där finns Claesson och där finns även Josefson. Tobias Josefsson som trycker in 3-0. Ja, vi ser referens. Tuff tackling på Henriksson och Bremer. Kommer förbi på tvingset. Och Erdogan, bra räddning av Claesson. Retur och i mål! Det är mål! Erdogan slår in sin egen retur.
och 4-0 till Tranås AIF. Ottosson upp till Åkerman på backen, lämnar över till Johan Eriksson. Det är styrning faktiskt från Skövdespelare som gemmer in till Josefsson som tillbaka till Bremer. Lindström in mot Mohawk! 5-0 och ännu ett powerplaymål från Tranåslaget. Och frågan är om inte det var Josefsson som styrde den pucken. Ja, det är svårt att se, men vi får se på reprisen om vi kan få något svar. Johan Eriksson har med sig Robin Johansson. Johan Eriksson, vad gör han? Sack med backen, lyckas sitta överlista. Tuff tackling på en Tranåspelare. Och så är det Ottosson som står upp för sin lagkamrat. Ja, då har vi. Och så är det Lindström mot en Skövdespelare. Och så är det riktigt en slagsmål. Och så kommer tredje slagsmålet. Ja, det är Jakob Johansson igång. Ja, Tobias Josefsson, det här var en händelserik period. Hur skulle du sammanfatta den? Mycket utvisningar, mycket powerplay och det är bara att träna på det ibland. Lite grinigt stundtals också. Ja, men det är kul också. Så ska det vara med. Det får inte gå över styr bara. Nej då. Det får inte jag. Ja, du var ju delaktig här i våran mål och du gjorde ju ett själv, berätta om målet. Ja, nej, det blir löst där vid Jeppe tar emot den och sen så slår jag bara till den och det blir som en liten chip och så går den in i mål. Och jag trodde nästan att du gjorde ditt andra mål där. Jag trodde att du styrde in 5-0-målet, men det var Fredrik Lindsson som fick målet. Ja, eller var det Jigge? Ja, vi alla slog på pucken så jag vet inte vem som gjorde det egentligen. Nej, det var ju lite grötigt där. Ja, 5-0 i alla fall efter två perioder, det måste ni vara nöjda med. Ja då, det är vi nöjda med. Bara gör det noga nu i sista. Bra, då får du vela upp det och ta nya tag i tredje då. Tackar. Ja, tack. Och så är det Skövde som kanske får gratis läge framför Gidskog och så är det Gidskog som till slut kan blockera och så blir det lite. Så bryter man in framför Gidskog och det är mål! Då utnyttjar man med det läget. Alexander Jakob. Snyggt mål. Fick bryta in och hänga dit reduceringen. Viktigt mål för Skövde. Claesson till Karlsson som skjuter. Räddning av Gidskog som har man ner i. Gustafsson. Johan Eriksson. 2 minuter kvar av den här matchen. Panos kommer ta 3 poäng och där gör man även 6-1 och det genom Sebastian Ottosson, lagkaptenen i Tranås AIF. Det blir en förkrossande seger för Tranåslaget. Allettan platsen för Skövde ser svår ut att nå i dagsläget. 2 sekunder kvar. Väl i den andra perioden avgjordes när det var mycket utvisningar. Jaha, sportchefen Stefan Fransson som alltså fått hoppat in i båset idag. Jag får börja med att gratulera till de här 3 poängen. Ja, tack så hemskt mycket. Vad säger du om den här matchen? Nej, men vi kände väl att vi vill göra något bra av denna matchen här idag. På grund av det här runt omkring och så här. Så att vi var laddade för att göra något bra idag. Det var andra period som var händelser. Det var mycket utvisningar och det är väl där segern kanske sattes. Han gjorde 3 powerplaymål bland annat. Hur ser du på den perioden? Men det kändes så bra efter första där och sen när vi går in i andra då. Och
vi får lite, ja, vad ska man säga, lite skitmål är det väl inte, men vi är där, vi är framför kassen och plockar in dem där, och samtidigt så får vi bra tempo i spelet där, och själv det blir lite griniga och ja, tråkigt när det blir ett sådär skit i slutet sen, men det är ju en skön period att komma in med 5-0. Vad är du mest nöjd med här i eftermiddag då? Nej. Med spelet? Nej, jag tycker grabbarna visar att vi är ett jävla bra lag. Ja, det är härligt att höra. Det var ju en härlig eftermiddag i alla fall. 3 poäng och sen över 60 000 insamlade till cancerforskningen. Mm. Ja, det är mycket bra. Det är, som sagt, det var ju ett mål innan också. Så att, det är kul att kunna hjälpa till och det går till ett väldigt bra ändamål. Och det är fantastiskt med 3 poäng givetvis. Ja, men då tackar vi dig Stefan också. Så gratulerar till 3 poäng. Tack så mycket. Säger alltså sportchefen som idag hoppade in i båset och fick leda spelarna.